slappna av och böj på armbågarna. Ja. Så lätt har han alltså gå ner på. Ja, det är ju helt otroligt. Och han är ännu finare i galoppen. Man får. Ja. Duktig Ove. Mm. Känner att du måste vara stadig. Att du sitter tillbaka och kan ligga. Nu trippar han väldigt mycket med traven. Så han går ju mest bara på tygel nu egentligen. Men det är jättesvårt för dig att känna att du ska sitta med och jobba med benen. Sätt.